Välkommen till ett nytt avsnitt av Vibrant Life. Hej Sally. Hej. Vill du vara med på 3 ord? Ja, och jag ska berätta att de 3 orden som beskriver platsen där jag är som bäst är lite som Lovisa. Och var är du då? Och var är du? Jag är i New York State. Jurika. Ja, Bra. är det Hej. acceptabelt? Det är helt okej. Hur långsamt kan man tala? Hej då. Hej, hej. Hej, nu är vi igen här i Buan Hardpark och vi har varit här några timmar och stretchat lite och druckit kokosnöt. Nu ska vi fara och söka något ställe att äta samt få ett nytt rum i ett nytt hostel. Stämmer det här Jesper? Oh. All you can eat buffet. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Haha, där trodde ni att jag skulle säga det, men det har redan sagts i den här videon. Men vi har just kommit från vegetariska buffén och vad är dina första åsikter? Mycket bra mat. Ja, alltså det var någonting helt fantastiskt. Jag tror jag åt i 2 timmar i ett sträck från den här buffén. Jag tänker inte visa min mage nu, men den är stor. Och så försökte de ge rea åt oss på den maten. Och vi var lite sådär, nej. Så vi gick inte med på det. Men de försökte liksom, en mat som kostar såhär 3,70 buffé för 3,70 försökte de ge rea att det skulle bli sådär 3 euro. Nej, sa vi. Det skulle vara som en studentlunch plus en kopp te. Jag slutar räkna efter så här 7:e tallriken. Så det var många studentluncher. Kan man säga. Det var väldigt, väldigt gott. Det var Utsökt. kanske en klapp. Hej. Hej. Vi är nu på ett nytt hostell. Här är vi. Ja. Här sover jag. Här sover jag. Här sover Laura. Här sover Laura. Här är vår vässa. Hit är den. Ni kan komma och se på den om ni vill. Kan man göra. Här är vässabytaren. Här är den. Man har inte vässapapper här, man använder den här pistolen som man skjuter i rumpan. Japp.
Här är dusch. Ja, det är dusch. Här är en fläkt. Där är en fläkt. Och där är en till fläkt. Där är en till fläkt. Det finns lampor i taket. Jag har en lampa i taket. Om man vill kan man träna mellan de här sängarna. Man kan göra lite dippar. Och det här hostellet kostar 2,80 2,80 per person för ett dygn. Det blir många. Ja, vad skulle du säga? Många batt. Många batt.